Kan du berätta vad det här är för något? Det här är en timglas och jag har gjort den av en rund plastbit med tål. Kan du peka? Resten är inne ungefär. Ja, det är lite, någonting där längst inne. Ja. Mm. Och julgranskulor. Och så är det två lock för att den ska kunna ställa sig uppe. Mm. Och det är sand här inne som du har tagit. Nej, det är inte sand. Vad är det för något? Det är kryddor. Det är kryddor? Vad fiffigt. Provade du med sand först? Det finns inte sand ute nu. Nej, för det är så kallt. Ja. Så då tog du kryddor. Ja. Vad är det för kryddor då? Jag kommer inte ihåg vilka. Okej. Okay. Och det här svarta i mitten då, vad är det för något? Det är typ för att ett limmade fast ifall om den limmet går av så kan man typa. Ja, och du berättade för mig hur lång tid det här timglaset var. Det var 10 sekunder. Det är jättebra. Ja. Det skulle bli en minut. Men det blev 10 sekunder. Ja.